Hej då. Hej, det är vlogg. Ska hem här. Oj, så fick jag så här. Lass. Tova väl. Kul ut här rent. Det är mörkt och sånt. Skumma typ ut. Så hålla dig in. Hålla dig in. Tjejkompisar, fotna hörs. Pussar med deras hår. Vad ska man göra? Ska man busa? Jag har bara smörat när jag hittar den här killen också. En bara den. Och, prova. Och, prova. Trampa på. Cykla långt för att ta mig. Ska hemma äta här då. Kaffe och imorgon åt upp. Thanks. Typ 8 upp. Pantburk. Nej, det var inte. Imorgon. Så jag direkt fick jag upp från pantburk. Så många ord på pantat. Flytt igen då. Jag var uppe på 6. Jag var 8. Lyckas. Hennes kompis kom. Kom och hämta mig. Jag var inte bara mitt i. Oles. Nu vill jag hem, nu vill jag hem. Du är ute här sent. Inget bra. Vad är det?
Hey. Oh, hey, bye.